Pappa, sluta skämma ut dig. Skitskämmigt. Pinsamt. Du grabben, jag bryr mig inte om vad du tycker, men jag ska ta... Nu tar jag ut dig, jag ska inte spränga, jag ska inte spränga. Jag ska inte spränga. Vad sa du, pappa? Ska du ut och... spränga? Jag ska inte spränga, jag ska inte spränga. Vad är det fel? Vad är felen, pojken? Du, det är olagligt att spränga. Du kan ju fan döda någon där ute om du gör det. Jag ska bara inte spränga, vet du. Bara inte springa normalt. Jag bara väska, den är bra, den har mycket saker. Pappa, du skrämmer mig nu. Jag ringer polisen om du fortsätter. Men Sten, jag har ju inte gjort någonting. Du kan ju inte skylla på mig. Du kan inte ringa polisen när jag inte gjort någonting. Fan, jag ska bara inte spränga området här. Bara springa runt lite, bara springa där. Bara springa runt. Nej, jag orkar inte mer. Nu ringer polisen. Hur kan du göra så här mot din egen son? Nu räcker det, Sten. Nu går jag ut och spränger. Jaha, han menar springa.